Har du tänkt på så många olika slags kors det finns? Och de kan vara av trä, guld, silver eller någon annan metall. Och man kan utforma dem som ett smycke som man hänger runt halsen. Eller det kan ha det som en annan dekoration. Och så är det ju många nationer som har korset i sin flagga. Och så har vi förstås alla dessa kyrkor där det finns kors utanför och inne i kyrkan. Sen har vi korset som en symbol för död och sorg. Det finner vi på gravstenar eller i dödsannonser, det där svarta, dystra korset. Men så har vi också Kristi kors. Och det är något speciellt för det har kommit att bli i centrum för den kristna förkunnelsen. Vi läser i trosbekännelsen om Jesus att han blev pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven. Och det syftar på en historisk händelse som utspelade sig i Jerusalem för snart 2000 år sedan. När Jesus blev dömd till detta grymma straff att dö på ett kors. För greker och romare var det tecken på att det var en fruktansvärt grovt brott som hade begåtts. Och i judarnas ögon så var det beviset för att man dog under Guds förbannelse. Men när vi tänker på Jesu Kristi kors så är det inte bara om död utan det är också om liv det talar. Därför att när Jesus dog på korset då var det för att ge evigt liv åt dem som tar emot honom som sin frälsare. Man kan förstå att det blev våldsamma reaktioner när Paulus predikade om något sådant som att en brottslings död och en som var en förbrytare under Guds förbannelse skulle bli det centrala i hans förkunnelse. Men ändå bestämde han sig för när han kom till Korint att det här, det ska bli mitt budskap. Han talar om det i första brevet till församlingen han skrev. Jag hade beslutat mig för att inte veta om någonting annat än Jesus Kristus och honom som korsfäst. Och han skriver också i samma brev att talet om korset är en dårskap för de som går förlorade. Men för de som blir räddade är det en Guds kraft. Grekerna kunde inte tänka sig att en brottsling skulle kunna rädda. Och för judarna var det en verklig stötesten att den messias som de väntade på skulle bli korsfäst. Paulus var, som vi kan förstå av Bibeln, en mycket lärd man. Han hade nog många ämnen att välja på när han skulle tala i Korint, en storstad efter den tidens mått. Men han visste vad hans kallelse var, att predika Kristus. Korset kom att stå i centrum i Bibelns förkunnelse. I Gamla testamentet pekade det framåt mot vad som skulle ske och i Nya testamentet så pekade man tillbaka på vad som hade skett. Exempelvis profeten Jesaja, han skrev århundraden innan Golgata-dramat utspelades om honom som var pinad för våra synder och sargad för våra överträdelser. Och Jesus som visste hur han skulle dö, han säger när jag blir upphöjd ska jag dra alla till mig. Och hela den här offertjänsten i templet under Gamla testamentets tid med alla lamm som slaktades, det var förebild på vad som skulle ske. Det som Johannes kläder i ord när han ser Jesus och säger: se Guds lamm som tar bort hela världens synd. Bibeln talar om människans synd. Och synden skiljer oss från Gud. Det började då i Edens lustgård när Adam och Eva i olydnad mot Gud åt av den förbjudna frukten. När sen Gud kom för att ha gemenskap med dem som han brukade, då gick Adam och gömde sig för han hade upptäckt att han var naken. Och där började skilsmässan från Gud. Men Gud säger till Adam: var är du? Han ville ha gemenskap på nytt. Och redan där på fallets dag så gav Gud löftet om någon som skulle komma och återknyta den gemenskapen. Det är det som korsets budskap handlar om. För Gud är där och säger: var är du? Han vill ha gemenskap med oss människor. Och Bibeln lär oss klart och tydligt att det är genom Jesus Kristus, genom honom som dog på ett kors, genom att tro på honom, att åkalla hans namn. Men hur ska man då kunna tro? Jo, grundförutsättning för tron, det är viljan. Martin Luther skrev en katekes och i den kan man lära sig mycket om den kristna tron.
I bekännelsen, eller förklaringen till jag tror på Gud, skriver han: jag bekänner att jag av allt mitt hjärta vill hålla mig till vår Herres Jesu Kristi Gud och Fader, som genom Kristus även är min Fader. Jag tycker om det där uttrycket, jag vill hålla mig till Gud. Det får mig att tänka på en berättelse som finns i Lukas evangeliets 15 kapitel. Vi kallar det berättelsen om den förlorade sonen. Han som hade slösat bort hela sitt arv och levde i fattigdom i ett främmande land. Och när pengarna var slut så fick han lov att göra någonting som för hans kultur på den tiden var mycket förnedrande. Söka jobb som svinvaktare. Där satt han i fattigdom och bara önskade att han hade någonting att äta. Tänkte på hur bra det var där hemma. Men han kunde aldrig tänka sig att gå hem och att han skulle bli mottagen av sin far. Men tänkte han, jag kanske kan gå hem och söka jobb som dräng hos pappa. Och så står det så här. Han sa, jag vill stå upp och gå till min far. Det där att han ville gå, det räddade honom. Det var ingen känsla, utan en medveten vilja. Troligen kände han inte sin far så vidare bra. Han trodde inte att han skulle bli mottagen. Men där blev sång och dans och festmåltid och välkomstkyss och nya kläder. Grundförutsättning för tron är viljan. Bo Settelin skriver i en strof så här. Du som inte kan tro, var inte rädd att be. Var inte rädd att be fel. Det finns någon som rättar till din bön så att den når fram. Om vi går tillbaka till berättelsen om den förlorade sonen så ser vi hur han fick börja ett helt nytt liv när han kommit i gemenskap med sin far och kommit hem. På samma sätt är det med oss när vi får gemenskap med Gud. Då börjar ett nytt liv tillsammans med honom. Att vara kristen är inte bara ett liv i väntan på att man ska komma till himlen. Utan att vara kristen är att leva ett annorlunda liv här. Paulus talar om att vara en ny skapelse i Kristus Jesus. Det gamla är förgånget och något nytt har kommit. Man lever efter kristna principer, följer Bibelns lagar och bud och söker genom bön få fram vad Gud vill med ens liv. Och den där kristna livsstilen ska komma till uttryck inte bara i kyrkobesök utan i vårt liv, hemma, på arbetsplatsen, grannskapet, var vi än är. Men det är inte alltid lätt att leva upp till den kristna normerna och vi påverkas så mycket omkring oss. Så vi lätt liksom känner att det här håller inte, det här orkar jag inte med. Men då får vi be till honom som har räddat oss, som har fört oss in i gemenskap med Gud. Och då vill han ge oss kraft så att vi kan leva som sanna Jesu Kristi lärjungar. Korset talar om honom som dog på ett kors. Men det talar inte bara om död utan det talar också om liv och uppståndelse. Och för att fortsätta att citera trosbekännelsen, han uppstod på tredje dagen och steg upp till himlen sittande på Gud Faders högra sida. Därifrån kom han igen för att döma levande och döda. Han dog som en brottsling men Gud uppväckte honom från de döda. Och efter sin uppståndelse säger han till sina lärjungar, mig är given all makt i himlen och på jorden. En makt att förlåta synder. En makt att hjälpa oss med våra problem. En makt att bevara oss så vi kan nå målet att komma till hans himmel. Betraktad som en brottsling, föraktad av människor, så var han ändå Guds son. Och han kallas herrars herre och kungars kung. Korset talar om en segrare.